Hej och välkomna till Drakulas unbox-video. Okej, vi har en musmatta och en mus. Och det finns lite saker i det. Då kan vi börja med musmattan. Då har vi tejpen. Se ifall vi så, nu fick vi ut den. Så ska vi göra så. Så. Så och sen tar vi ut den där. Så. Så här ser den ut. Okej, vi får ju börja med musen. Så där fick vi ut den. Har vi upp så. Så upp den. Ner. Så har vi den där. Så har vi någonting här också. 2 batterier. Och sen har vi en instruktionsbok. Och då ska vi se. Där sätter vi batterierna. Så ska vi se hur vi funkar. Jag får inte sax. Ja, en kniv där annars. Ja, men jag tar saxen. Jag till den. Så. Nu ska vi sätta in den. Jakob, platta sidan mot det gummibandet. Ja, jag vet. Minus. Ditåt först. Så. Sen har vi... Vad är det minus då? Där, minus. Så har vi minus ditåt. Så. Så där, ja. Och sen så sätter vi dit den. Så blir det så här. Så, och sen för att man ska sätta i så har man den där. Sen så har man knappen där som man kan dra av och på. Du sätter det där. Man spelar in här. Och sen så har man 2 knappar där. Och sen Med 2 fingrar i vägen. en knapp där och 2 knappar där. Sen har vi en spiral. Så sen är det typ inget mer där. Tack och tack för att ni har kollat på den här videon. Och prenumerera gärna och like gärna. Och hej då!